fortfarande så har vi små resurser, vilket gör att många konstnärer slåss om utrymmet. Och då blir konsten likriktig om inte vi har våra politiker som har kulturpolitiska incitament som kan visa att konst och kultur och de här skattefinansierade medel som ni så gärna vill prata om kan komma olika konstnärer till del. Vad är det för typ av regler som ska finnas? Någon slags grundriktlinjer? Att skattefinansierade medel kan fördelas jämnt bland olika typer av konstnärer så att konsten inte blir likriktig. Caroline Dahlman. Alla människor är olika och vi får respektera det. Vi brinner för olika saker. Du brinner ju för det här och tycker att det är viktigt. Men det är ofrånkomligen så i ekonomier, offentliga ekonomier, att pengarna räcker inte till allt. Och då är det så att en krona som läggs på kultur skulle kunna ha gått till någonting annat, till bistånd, till brottsbekämpning. Därför det, att det är helt det, absurt. Det är det man gör när man är kommunpolitiker. Det är så man måste göra. Det är det man gör. Ja. Eller så får man öka, som Lauren var inne på. Men ska vi öka, men ska vi öka du... skatten? Ja, eller vad vill du vi ska göra? Det tar bort det erat jobb. Nej, men det är det enda du vill alltså att vi ska höja skatten. Ja, precis. Det har jag absolut inte sagt. Då tar du mer pengar från alla andra här som redan har. Men ska vi prata frihet på riktigt, då ska vi inte öka skatten. Frihet handlar om att öka möjligheten för människor att välja i samhället. Då ska man inte öka skatten, då ska man minska skatten.